120. Tio. 5, 4, 3, 2, 1. Start. 40. Vänster 3 plus. Nyper över krön. 40. Pass upp. Fel dos. Höger 3 minus. 120. Höger 4 minus. Över krön. Öppnar och nyper. Vänster 4. Höger 6 över krön. 50. Höger 4 plus. Upp. Ny på 3 minus över krön. 30. Vänster 4 minus över krön. 80. Höger 5. 80. Har du höger 5 så vänster 4 plus över krön. 100. Vänster 5 över litet krön. 80. Vänster 5 minus över krön. 100. Vänster 5 minus. 100. Höger 6. Till vänster 5, till höger 4 plus, 50. Höger 5 minus, 60. Höger 3, 40. Höger 3 här va? Höger 3 minus, här. Vänster 2 plus, till höger 5, 50. Vänster 3 minus över krön, 60. Över sänka. Vänster 4 över lyft, 180. Vänster 4 plus, öppna över krön, omgående, höger 4 plus. Vänster 6 över krön, 80, pass upp, vänster 4 minus över lyft, 80. Höger 2 minus över krön. Ner 50, kort vänster 2 minus, 50. Vänster 5 minus över krön, till höger 2, nyper, till öppen vänster 1. Till krön, höger 3 minus, över krön, öppnar över krön, 60. Vänster 6 över krön, 50. Vänster 2 över krön, nyper, till höger 4, 60. Höger 2 plus över krön, pass upp, nyper, till vänster 5 över krön, 50. Vänster 5, 40. Höger 5, 100. Vänster 5 minus över lyft. Pass upp, 80. Hårnål höger, nyper i vägskäl. Till vänster 5. Här har du vänster 5. Höger 6 till vänster 2 plus nyper. Till höger 5 extra lång, nyper 3 minus. Höger 5 extra lång, nyper 3 minus. Till vänster 5 plus, 60 över krön. Vänster 4 minus, lång över krön, 50. Vänster 5 minus, 50. Höger 2 plus, öppna, halvlång, 100. Här. Krön 30. Vänster 4 plus, 50. Höger 3 minus, nyper. Här. Vänster 3 plus, lång, 40. Höger 4 plus, 180. Höger 4 över krön, till vänster 5 minus, 600. Höger 4 över krön här, till vänster 5 minus, 600. Vänster 4, 80. Vänster 4, 80. Höger 6 över litet krön, 250. Höger 5 över krön.
Vänster 6, 80. Vänster 5 över krön, pass upp, 40. Vänster 3 plus. 120. Höger 4 minus. 50. Höger 4 plus, 150. Hård 0 vänster i vägskäl, 200. Hård 0 vänster. Höger 5, 150. Vänster 3 plus 80. Vänster 3 minus 40. Höger 4 minus över krön, 200. Höger 4 lång, 80. Höger 4 plus, 120. Vänster 2 plus, 150. Ja, du vänster 2 plus. Vänster 5 minus, 150. Höger 6 till krön, vänster 4 minus, 80. Krön 60, krön 50. Höger 6 över krön, 120. Pass upp, fel dos. Höger 3, 40. Höger 5, vänster 2 plus, 40. Höger 6 över krön, vänster 4, 40. Vänster 2 till höger 5, ny på 2 minus. Till höger 5, ny på 2 minus. Till vänster 2 plus, 40. Höger 2 minus, ny på 40. Vänster 2 plus. Till höger 2 minus. Till vänster 5. Till krön. Vänster 4. Till höger 4. 60. Höger 4 minus. Till vänster 4. 40. Vänster 3 minus. 80. Vänster 3 minus, ny på något, 40. Höger 5 minus, halvlång, 50. Höger 4 minus, 100. Höger 3 minus, 120. Vänster 2 plus. Ja, det är höger 3 minus här. Vänster 2 plus. Till höger 4, 80. Höger 6. Till vänster 6, 50. Vänster 5 minus över krön, 100. Krön, pass upp, 60. Pass upp, vänster 2 minus, 40. Höger 6 ner, 50. Vänster 2 plus, nyper. Höger 5. Till vänster 5, 40. Vänster 4 plus. Till höger 6, 50. Höger 3 minus. Till vänster 5, 60. Pass upp, vänster 4 plus. Till hård 0 höger. Öppna, 100. Höger 5, 50. Vänster 5, 120. Höger 3 minus, 60. Höger 6 över krön. Ner till vänster 3 plus. Pass upp. Höger 2 minus, nyper. I vänster 2 minus, halvlång, nyper omgående, öppen höger 1. Hård 0 vänster, öppna och nyper något. Höger 2 plus. 50. Ja, kom igen. Här höger 2 plus, 50. Vänster 4 plus, 60. Höger 5.
120. Vänster 5 minus, pass upp 40, öppen höger 1. Till höger 1 i vägskäl till mål. Till höger 1, till mål. Ja. Ingen koppling nästan. Vad trycker jag sen? Samma som det står där. Båda knapparna? Nej, längst upp. En gång.